Tjena! Hur är läget? Det är bra, det är bra. Det här blir den dyraste mackan vi ska käka. Say hello! Hallå! All right, gott folk, vi har tagit oss hela vägen till Amsterdam. Jag står här med Roy. Hallå. Och Ninos. Hej. Och jag antar att de flesta känner igen Roy från YouTube, matlagning och allt vad det är. Du bjöd mig Joppe på en, vad var det? Tumbrerulle. Tumbrerulle där. Och sen håll käft en rulle. Ja. Exakt så. Och idag är det sjuka grejer på, för vi har tagit oss till Amsterdam för att äta en specifik macka. Ja, men så är det. Det är exakt. Och vi står faktiskt här utanför just nu. Vi har snackat väldigt mycket om den. Den ser jävla bra ut, men vi vet hur, om den är god. Det får vi se, helt enkelt. Men det är sjukt att en macka kan vara så lockande på bild som gör att man tar sig till Amsterdam för att äta en macka. Det blir nog den dyraste mackan vi har käkat, tror jag. Vi har Ninos också från BAP. Ni har säkert sett han tidigare också. Det är en jävligt bra trio här då som kommer reviewa lite mackor. Ja, det är helt sjukt. Jag står och kollar här på det huset. Det är helt snett. Ja, men det är lite så här. I snea byggnader och allt vad det är. All right då, men vi... Kolla den där då. Den har ju tappat fästet. Ser du hela fasaden? Det är Amsterdam. Vi ska reviewa lite mackor, det kommer bli jävligt kul. Så vi svänger väl in på det första stället. Amen. Ser du den? Hela, den är helt sned. Ja, klockan är tidig förmiddag. Och det är redan kö, det är inte bara vi som har hittat dit. Och var det en som sköt i kön också? En kö. Oh shit! Det är en till kö! Oh my god, det var inte ens kön! Nej! Roy tänkte att den där lilla kön, ja. Men kön går här. Oh my god, den är lång som fan, nej. Där borta istället. Ja. Och här i kön. Det är helt sinnessjukt, vad har de på mackan egentligen? Det är lång kö här. Vi gick upp 06 i morse för att ta flyget 2 timmar för att stå i en kö i Amsterdam för att käka en macka en timme. Men frågan är nu, alla som står här, är det liksom en hype? Eller står de här för att den är så jävla god, så att de väntar en timme? Det är upp till bevis, det ska vi ta reda på. Vi ses när vi vinner. Take 3 ribeye and 1 of each. Jag har 100% bra mackor här nu då. Fick absolut inte filma det innan, men det skiter vi. Vi måste ju fan reviewa det här stället. Vi har väntat över en timme på det här flyget från Sverige till Amsterdam. Så vi beställde in... Ja, vad tog vi? Ninos. Vi tog en av varje macka. En av varje macka. 83 euro. Det är nästan en lax. Ja, det är helt stört. All right boys. Macken och inne. Här har vi den. Det är alltså ett japanskt mjölkbröd. Kokta ägg. Och sen här i så är det tunt skivad entrecôte. Med någon typ av asiatisk teriyaki. Tunt vet jag inte, men entrecôte i alla fall. Det smakar bara äggmacka på toppen. Ja. Hade det varit räkor här på, hade det varit en riktigt god räkmacka. Vet du vad den här påminner om? Det finns ett ställe ute i Jakan som jag har hittat, som jag kallar för japansk kebab. Det här smakar som japansk kebab. Äggmacka i början. Det är äggmacka i början, ja. Är det såsen? Mm. Ja, fattar du med det med köttet? Det smakar om... Teriyaki. Såhär yakiniki typ. Ja, yakiniki i japansk kebab. Teriyaki-såsen tar över för mycket tycker jag. Ja, personligen. Mm, ja. Bra bröd. Bröd var bra. Alltså riktigt bra bröd. Men det man får tänka på nu är att det första stället vi äter på, det är första måltiden. Vi har satt ut och väntat en timme. Man är hungrig som fan. Det stiger ju 2-3 poäng. Det gör det. Alltså, allt här har varit gott nu om man säger så. Så det är klart att det här blir jävligt gott då. Jag håller med Sampe. Jag känner också att det är lite överhypad. Sen som du sa, vi har stått i kylan i en timme. Jag hade velat dra ner lite på teriyaki-smaken för det är för sött i munnen. Det här beställde jag lite extra här. Alltså det som är lite coolt med det här alltså, japanska mjölkbrödet, det är att det är så jävla lätt, kolla. Nästan lättare lätt. Alltså det ser tungt ut. Han var nästan som Jackie Chan alltså. Jag ska se det. Ägg och bacon. Det brukar vara gott. Alltså det här var en god ägg och bacon. Nej, men den hade någon skön
lite så här söt majonnäs dressing. Känner någon sötma från äggen om de... Nej, det var dressingen. Jo, men... Det är som om de har honung i ägget. Mm. Känns som att vi sitter och käkar bakelser. Det är så synd att man använder ett sött bröd och sen sötar man äggen. Man har en söt dressing. Och det är som du säger, det blir som att äta en bakelse. Det är det här kommer vara. Jag tycker det här ser nästan bäst ut. Jag är nog inte rätt person att avgöra den här alltså. Att det spelar ju inte symfoni i munnen. Det är ingen symfoni. Det är en äggmacka. Här har vi ägg... Sallad. En till äggmacka. Äggsallad heter den här. Och ja, en äggmacka. Det är ägg, vitkål, majonnäs. Var den för salt? Samma ägg eller? Det var inte mycket. Inte mycket alls. Det här var ändå nice, tycker jag. Men det är för att den inte är lika satt som alla andra. Helt ärligt. Typ favoriten. Nu har vi käkat på Shun. Och vad tycker vi då? En overall review. Alltså, jag skulle säga så här. Det är en... Det är en äggmacka. Allt var ägg va? Det var mycket ägg och sen den där teriyaki-mackan, det var inget överraskande. Nej. Det hände alltså, inget spännande. Det ser, såhär, jag vill typ säga att det var lite clickbait. Ja, kanske. Alltså det var inte äckligt. Nej, det var gott som det, fan. Det var det inte. Men nu är vi här och vi är jävligt kritiska och nästan, du vet, leta ja, lite fel. Ja, och så får man lägga liksom nej, till men, där att vi stod en timme i kö. Ja. Jo, men då borde upplevelsen varit bättre. Eftersom vi har stått och väntat och väntat och väntat. Så här, ja. Det var jävligt sött. Alltså det smakar som att de har bara öst på med socker på allting liksom. Förutom den sista äggmackan. Den var bra. Det var typ som äggsallad. Ja, det hette ju äggsallad. Lite fräschare liksom. Men det kanske är för tidigt att ge ett 1-10 betyg nu för det här är första stället. Ja. Så jag tänker i slutet av videon då kan vi ranka lite. Då kan vi ranka. Men gör inte som oss, ta ett flyg till Amsterdam just för mackan. Nej, det var det inte värt. Men om ni är i Amsterdam. Ja. Det var Sampes idé här, om det var någon som undrar. Vi har kommit till något som heter Toast Table. De gör då toastmackor här. Inte jättemycket alternativ, eller... Jo, det var det faktiskt. Okej, jag kollade bara på de här bilderna. Det var bara två olika bilder. Så vi har beställt två olika mackor nu. Så vi ska kolla hur det blir här. Nu fick vi fel bröd, eller jag tror det var vi som sa fel, men det är helt okej. Okay. Men det här var då deras... Ska han börja köra mitt i allt liksom, vad fan? Det här var väl deras, vad heter den här? The Legend, det var The Legend va? Du trillade inte baklänges. Nej, det gjorde det verkligen inte. Den var helt okej, okay. Det var absolut inget att hype upp, verkligen inte. Tänk dig ta en tugga medan han spolade pissoaren där jag fick ett såhär. Jag fick ett doft. Ja, men lägg av. Är det avokado? Tuna melt. Ja, okej. Och potential. Mycket bättre. Tuna melt. Mm. Ja, verkligen mycket bättre. Ja. Mm. Okej. Okay. När vi lämnade Stockholm idag så var det minusgrader. Och nu sitter vi ute. En skön toast. En god toast. Det här är bra. Du vet, jag gillar det när det händer lite grejer. Du vet, det är crunchet i gurkan. Syrligt, salt, ostigt, umami från fisken. Mm. Och det sjuka, jag gillar inte tonfiskmackor. Nej, jag älskar tonfiskmackor. Alltså den här skickar upp Joe and the Juice på läktaren. Alltså... Vad säger ni nu? Jag måste vara tvärtom, jag gillar Joe and the Juice tuna. Spicy tuna. Du vet inte vad du pratar om. Men den var god. Sen valde Roy skulle kunna engelska bland oss och beställde rågbröd. Då frågade jag, want mice or whole wheat? Det är The Legend då med curryn som du hoppade över, Sampe. Alltså jag märker att ni två delar hela tiden på mackorna, medan jag får äta upp den andra halvan. Den var god, påminner om pizza på något sätt.
Hur gillar du de här alltså? De är sköna. Det är sköna toast. Det är sköna toast. Nästan lite flinta stekkänsla alltså. På kyckling eller? Ja men du vet så här, som du vet, så här, fritt färdig marinerade flinta stek. Det kommer lite sån. Jag tycker det här är en helt annan typ av macka. Om man ska vara ärlig. Det här är ju en toast. Ja exakt. Och det är kanske inte jättefär bedömning mot kund. Man ska inte blanda äpple och päron. Det där är en liksom en vad den är. Det här är en toast. Det här smakar mer. Om man säger så här, det här är någonting man kan äta varje dag. Men det är ändå någonstans macka som macka. Och vi ska ju testa mackor då, så det är bra. Och allt började med att Sampe ville åka och testa mackan på Kjund. Focaccia bar typ. Du vet, mortadella, pistache, stracciatella, en sån. Fan. En god ding. Okej. Okay. Är det focaccia brödet? Ja, men... Eller? Det är en focaccia. Sjukt krispig focaccia. Hur tar den? Nu flög det ner protein där. Nej, men här har vi klassiken. Pistagenötter. Mortadella, stracciatella, en sån riktig klassiker. Toppad med lite olivolja. Det här är parmesan. Det här är någonting jag brukar äta till frukost alltså. Jag tål inte pistage så jag kan inte äta den här macken. Det är stackare. Alltså det här är så right up my alley. Det här är min style. Man känner sig hemma. Mm. Det är skön frukostmacka. Med smak. Pistage, stracciatella, mortadella. San Daniel, parmesan, inlagd zucchini. Var det zucchini eller gurka? Det är zucchini va? Zucchini. Och ricotta. Den här kan vara jävligt trevlig. Ja, det kommer vara god. Kommer jag gillar ju zucchini. Det är säkert inlagd lite citron också, zucchini där ska jag säga. Det är lite citron va? Mm. Och ganska billigt. Ja. Alltså 10 euro, 12 euro. Bäst hittills va? Pris. Bäst pris och bäst kvalitet alltså. Är... Zucchini var som du sa, lite citron, man får den här lilla... Ja, han har börjat jobba som kameraman åt mig och Ninos också. Det här blir ju en video med Ninos och Roy. Men jag är här bakom, jag lovar. Mm. Känner du myntan också som är citron, mynta? Det var en fräsching alltså. Här är vi mer enkla, de rena smakerna. Rena smaker. Ja, 100%. Och det smakar bra. Den här mackan är ju mer mogen. Om man jämför med de andra. Alltså. Ser du myntan där? Den gjorde hela mackan. Ja. Den var där. Jag säger det är 0-0. 0-0. Bra mackor. Väldigt trevlig personal men samtidigt väldigt otrevlig personal. En var trevlig. En var väldigt otrevlig. Skitsamma. Focaccia var grym. Väldigt bra. Alltså jag älskar alltså, hur bra det var tillaget också. Perfekt mjukhet och... Värma allting. Crispy. Ja. Den var riktigt bra. Riktigt bra. Imponerande. Okej, nu är vi på väg till en market här. Roy kom med ett riktigt bra förslag om att gå och nafsa i lite allt möjligt där på marknaden, eller? Vi ska äta en lokal delikatess som heter Strumpfwaffel. Fråga chauffören vad han tycker om den. You know Strumpfwaffel? Stram. Strumpfwaffel. Nej. Stram. Säger vi rätt, eller? Det är typical Amsterdam thing. Sweet waffle. Vi är fortfarande jättehungriga och sugna på massa mer mat. Så därför känner att vi behöver det här. Lite sött i mellanlandet. Ja men exakt. Det här blir någon typ av mellanlandning. Smakbrytare. Och sen ska vi vidare till ett annat ställe som kommer bli jävligt intressant. Eventuellt någon Michelinstjärna på väggen. Vi får se om det stämmer. Vi vet inte om det är Michelinstjärna eller om det är någon annan typ av stjärna. Men det går rykten om stjärnor. Sen är vi på den här marknaden här då. Det är lite mysigt här. Alltid nice när man åker till ett annat land och besöka den lokala söndagsmarknaden som idag är den lokala måndagsmarknaden. Här har vi de här legendariska våfflorna som ska vara, ja men du vet, lite av deras kanelbullar kanske eller Sveriges köttbullar. This is a local delicacy. This is the original scrope. Original. Han pressar ner, ja två bollar liksom, så pressar han ner,
så får vi det här. Vi har ju såna här minivarianter av det här också. Mellan så har de stora racken här. Det doftar våfflor. Det gör det verkligen. Den här mannen. Det där måste vara han. Det är sant. Det är han. Det är han. Alltså det här skulle kunna bli en ny julklassiker i Sverige. Ja, det, alltså det, något som man serverar kring jul. För det är någon sorts blandning mellan pepparkaka och våffla. Och brända mandlar. Krispig och god. Pepparkaka, ja. Brända mandlar och våffla. Ja. Skulle man inte vilja köpa det på en julmarknad i Stockholm? Jo. Det här är, jo absolut. Strumpvåffla. Ja. Bara för att förklara smaken lite också. Det är socker på socker på socker. Men jävligt gott. Sjuk så här. Klassiker de har ändå. Det ser ju inte så mycket ut. Nej, men man liksom, känner att det är en klassiker. Ja, absolut. Den är... Och klassiker är alltid enkla grejer. Enkla grejer. Mm. Enkelt är godast. Så är det ju aldrig. Which one is the best one, not most popular one? The best one. I know you made, how long did you have this stand? 8 years. Eight years. And when you want to eat a sandwich, what sandwich do you do? You? I like this one. Thai Thai. Thai Thai Popeye. But it's spicy, it's sweet and savory and spicy. I will have that one. Ska vi käka en Thai macka? Thai macka. This one is good too. Okay. And my chicken, I'm famous for my chicken. Okay. So a lot of people come from Okay, one chicken, one Thai. Good. Both. Chicken is a little bit spicy. Yes. Thai Thai. Do you have something with beef or like... Teriyaki beef. Mm-hmm. Very nice. Meat. Mushrooms. Or I can take that one. Hey, boy, where you from? I'm born around the corner. This is a mango chutney, and it is sweet and spicy. I combine it myself. A combination of pine nuts and flour nuts, sunflower nuts. Det är helt sjukt hur Roy kan fortfarande sitta och sukta på mackan, alltså jag hör hur han förstår efter fyra, vad är det, tre ja, men butter, no fake butter, real butter, you know? Okay. Margarina, these things are not good. Real butter is the best. Ser inte på något sjukt sätt den här tryffelmajon fett lockande ut? Alltså den är ju väldigt baitig. Alltså det ser ut som en amerikansk tv-shop alltså. Ja, det gör det. Reward, reward, men reward. Jag hatar tryffel så jag vill ju ännu mer bara skicka iväg den här. Alltså jag kan säga så här. Jag har aldrig sett något liknande. Jag har aldrig sett något liknande. Vi får böja dig lite nu. Och vilken är du pratar? Är det köttmackan nu? Nej, ingen av dem. Alltså liksom hoppre... Jag har aldrig sett något liknande. Och alltså, smakerna är liksom... Jag vet inte om det syns bättre så här. Vill ni börja med köttmackan? Ja, jag börjar med köttmackan. Det var alltså teriyaki, ost, alltså, vi kan bli riktigt sjuka nu, bara så att ni vet. Det känns lite som det. Ja, det gör det. Men det var fan. Vi kör. Vad gör man inte för en macka? Han står ju... Där borta och kolla på sig, ja, lite så. Det här smakar inte bra alltså. Det här smakar absolut inte bra. Den lägger vi tillbaka. Vet du, nu provar vi den här. Den här kan faktiskt vara god alltså. Spicy sweet. Thai-mackan. Ja, men kolla hur stark den är först, för han sa att den var väldigt stark. Ja, nej, jag har ingen dricka redo alltså. Det får... Okej. Okay. Thai-mackan. Är ni tunnis här på styrka? Nej, jag är tunnis. Jag är det. Är det så? Ja, ja, men vi kör. Tretvärt. Det smakar verkligen rå chili. Oha. Nej, det var tryck. Ja, det var tryck. Det smakar alltså rå chili. Man vet inte riktigt om den är stark eller varm. Ja, lite den mot. Men känner du typ på så här? Vet du, jag bränner mig hela munnen. Nej. Det är så illa. Jag fick i någonting. Nej. Nu kör vi nästa. Ja, det var den bästa. Den här tycker jag var bäst av alla tre.
Kycklingcurry? Ja. Jag är inte så förtjust i curry. Om man säger så här, om ni på marknaden i Amsterdam... Gå inte hit. Gå inte hit. Det var exakt att inte säga. Gå inte hit. Ja, men vad fan. Men vet du, det är lite synd. Han var skittrevlig. Men för att han hade, den här snubben hade passione. Mm. Alltså han hade liksom passion för det han höll på med. Det är synd att det inte... Jo, men då tycker jag att han ska använda sin passion till något annat än mackor, alltså. Ja. Det var inte det, liksom våra skandinaviska smaklökar gick men inte det, igång på det här. När han tog fram bröden, det var redan ostskivor på det. Ja. Allt var liksom redan han klar. Han har gjort mise en place, han har ju förpreppat lite, men... Ja. Det är sällan Roy säger nej till en stor tugga. Det sjuka är att den har ju något liksom snuskigt i sig som man kanske ändå gillar. Om vi ska ranka liksom så här person bakom kassan så vinner ju han 100%. 100%. Alltså, om det är något ställe som jag verkligen skulle bara, om jag skulle gå förbi här imorgon, då skulle jag hälsa på honom, tja, hej, ja, hej, och kanske ta en macka för att vara schysst, bara för att han var så skön. Med ostmacka bara. Bara ost och bröd. Ost och bröd. Ja, alltså, han som karaktär. Alltså det är ju liksom, han är bäst idag hittills. Bäst idag. Jag skulle gärna beställa en macka av honom bara med holländsk ost, kokt skinka, dijonsenap och så kan han få pressa den där. Det hade jag ju gillat på. Vi har kommit fram till det sista stället. Hittills tycker jag det här är mysigaste stället jag kommit till. Eller hur? Men det känns som en liten... Trevlig personal också. Okay. Vi är på restaurang. Vi är inte längre på en kafeteria eller på marknaden. Utan vi sitter på en restaurang. Det är varmt, det regnar inget. Det finns tryffel på menyn. Ja, det gillar då inte jag, men... Jag tror jag har sagt det två gånger då. Men jag hatar tryffel. Jag tror det här kan bli riktigt bra. Alltså ärligt. Och det här är det sista stället vi är på. Jag har ändå höga förhoppningar. Vad känner du? Nej, jag känner likadant. Ja. Det kan inte vara sämre än det förra, så att... Nej, men det är dock sant. Jag tror att... det har potential. Nu försvann Roy där. Vad händer nu? Vad håller han på med? Roy ska ner och välja mackor. Och vi har lämnat vårat öde till Roy. Mm. Så jag hoppas han väljer någonting bra. Det skulle inte förvåna dig ifall han hoppar in i köket och bara tjena boys. Han brukar ju så styra och ställa och peka. Aha, och stoppa in fingret och köra en sån där. Boys, jag har gjort mackan alltså. Jag sa att du var borta en stund alltså, men hoppas det smakar. Nej, jag skojar bara. Det kommer riktigt bra. Ja, ni körde hela. Wow. Det var gott. Det här var riktigt gott. Riktigt fräscht alltså. Det var det, verkligen. Yeah, really good, really good. Really good. The tangerine touch in it is excellent. It was a long time on the list, this place for you. I read it somewhere before. I read something, blah, blah, blah. It was something Michelin star connected to something. Three Michelin stars. And I said, how is it possible? And then I saw like other picture, like a silver like this. Tray and this is also, we have to visit. Yeah, you have to visit. Bring it yeah. Yeah, yeah, yeah. Because we started everything. The owner and the chef is Guillaume Dibert. He's quite known, quite pretty famous chef in Amsterdam or in Netherlands. Yeah. And he started everything 10 years ago with a high-end fine dining restaurant. And then we opened this place. We are the crazy cousin. Mm-hmm. We don't have to have a white shirt and table. Calls, but everything what we would serve there, we serve here as well. The name of it is because we serve everything on a pain de mie bread, but it's a traditional French brioche. But it's on brioche, it's not on milk bread. It's on a brioche, yeah. Yes. Pain de mie is very classic French breakfast brioche. Då ljög vi inte med att vi snackar om Michelin och grejer. Kocken här har tre Michelin. Fast... Han har jobbat på ägaren och, eller kocken har tre stjärnor bakom sig. Bakom sig, så att det har blivit bra. Han borde ha koll på saltnivåerna i alla fall. Vilken var det här? Det ser ju inte jättetrevligt ut om jag ska vara ärlig. Det är korven. Jag ska vara ärlig och säga att den ser inte jättegod ut. Eller? Ljuset var inte fördelaktigt för den heller. Nej. Korv med bröd i en
i en macka. Mm. Med sriracha och ketchup. Och rostad lök. Det var gott. Nej. Men det var inte vad man förväntade sig. Nej, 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 verkligen inte. Alltså ambiansen, det känns väldigt Amsterdam. Det blinkar ju här. Alltså det blinkar och det är liksom lite flummigt. Och... Skumtechnomusik här igång. Skumtechnomusik och... Mm, hon var ju jättetrevlig. Och trevlig och... Det är lite hipster-style på det här stället. Typ som... lite punk-royal fast ändå lite mer... inte lika punkigt. Nej. Okej, ja men nu börjar vi snacka här. Det här var crispy chicken, lite sandhäxande. Chicken sandwich. Och sen det här att man får lite på silverbricka och burgarkartonger är ju lite spännande i alla fall. Ja, det är alltså presentationen här är ju väldigt speciell ändå, jag gillar det. Ja. So far so good. So far so yes. I know right. Kyckling, lårfilé, panerad, det känner man liksom konsistensen är extremt. Mör och mjuk, kraftig panering. Hettan är bra balanserad. Det är en god kycklingmacka. Det är en god kycklingmacka. Absolut. Det är scotch ägg. Okej. Okay. Det är alltså panerade ägg i den. Så jag lyfter lite på locket så får du se. Ja, gör det. Jag kommer fram till det att Amsterdam är väldigt mycket för ägg. Jag var här och käkade hamburgare. Både på 5 olika restauranger för 4 år sedan. Det blev som en hamburgerjakt. Nästan alla restauranger hade ägg på början. Och mycket, alla mackor då, det är ägg liksom har varit, oh! Men har du liksom, det är panerat. Panerat löskokt ägg med någon typ av kräm. Tryffelkräm. Nej! Du sa ju att du inte var något tryffel. Det här är vad jag kallar en lyxmacka. Det ser inte lyxigt ut, men smakerna, wow. Och när man ser såsen så här drängd och salladen så här sladdrig, då tänker man så här, det här kommer inte smaka bra, men det smakar jävligt bra. Det här var det godaste jag ätit i Amsterdam hittills. Det var... Jag håller med, det här var det godaste. Alltså det här krämiga ägget, krispig yta, salladen som blir liksom lite krisp och fräsch och sen extremt generös. Tryffel, mayo som är gjort typ på tartofata. Önskar jag kunde hålla med boys, men det är, jag är jätteledsen alltså. Kolla vad enkelt, alltså en macka, hur enkelt. Bröd och det ägget och den här salladen. Efter att ha käkat alla de olika mackorna så var det dags att ranka det här 1-10. Och det här kommer du få se nu. Tusen tack för att ni kollade på den här videon. Om ni vill se en fortsättning på det här i en ny stad eller ett nytt land, kommentera, likea videon och prenumerera jättegärna på kanalen så hörs vi och ses. Tjena, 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 Samuel här igen. Jag vill bara säga en snabb grej här innan vi stänger av videon helt. Och det är att jag streamar på Twitch näst intill varje dag. Och det finns en annan YouTube-kanal jag har där jag lägger upp de här highlight-videosarna från de här livestreamen. Den kanalen är länkad i beskrivningen här under videon. Så om du vill se gaming-content från mig, klicka på länken i beskrivningen så kommer du direkt dit. Hej på er!